أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat sallallahu alaihi wasallam Salams givmildhet och generositet. Jag berättar om den förra veckan och fortsätter idag. I en berättelse står det: Abu Said Khudri radhiyallahu berättar att vissa bland ansar bad om något från den helige profeten sallallahu alaihi wasallam och han gav dem. De bad igen och han gav dem återigen. De bad honom återigen och han gav dem till dem. Så mycket att allt han hade han till sist givit dem. Han sa det: oavsett vad jag har i min ägo kommer jag inte dölja från er. Men den som avstår från att be och tigga, Gud kommer skydda honom från att be och tigga. Och den som önskar vara oberoende av världens rikedomar, Gud kommer göra honom oberoende. Och den som behärskar sig och har tålamod kommer Gud ge tålamod. Och det finns ingen välsignelse större än tålamod. Alltså i motgångar och svårigheter så är det viktigt att visa ståndfasthet och Gud belönar detta. Ibn Omar radhiyallahu berättar att den helige profeten sallam, de reste tillsammans med honom och han satt på en svag kamel. Den tillhörde hans far Umar. Den gick väldigt fort och Umar radhiyallahu ropade på mig och sa: gå inte så fort med kamelen. Då kom kamelen tillbaka, men den började gå fort igen och gick före alla andra och Umar radhiyallahu skällde ut den så att den kom bak igen. För han tyckte inte om Umar radhiyallahu att någon kamel skulle gå före profeten sallallahu alaihi wasallam. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallam sa då till Umar när han såg detta: ge mig denna kamel, sälj den till mig. Umar sa det: nej, den tillhör dig radhiyallahu. Profeten sallallahu insisterade att sälj den till mig. Då sålde Umar radhiyallahu den till profeten sallallahu. Och därefter sa det profeten sallallahu till Abdullah bin Umar: det här är din kamel, gör vad du vill med den. Han gav den alltså till Umars son radhiyallahu. Han ville då bevisa för Umar att det här är bara ett djur. Det får göra vad det vill. Och nu är det en gåva till mig och det gör inget om den går före mig. Det var alltså en gåva. Nu kommer Umar, och Umar fick tänka också att nu är det här en gåva från profeten sallam, så det gör inget om den går före honom. En annan sahabi berättar att jag var på resa med profeten sallam och min kamel tröttnade och hamnade efter. Då kom profeten sallallahu alaihi wasallam till mig och sa det: o Jabir, vad är du med dig? Jag sa det: min kamel har blivit svag och klen och tröttnat och därför har jag hamnat efter.
Då gick profeten sallam av sin kamel och började dra i kamelen. Och han sa, sätt dig på den. Och jag satte mig på den, berättar Jabir. Då blev kamelen snabbare. Och den gick så fort att den gick om profeten sallallahu alaihi wasallam. Och jag fick hindra den. Och profeten frågade mig, har du gift dig? Jag sa det ja. Han sa det, profeten sallallahu alaihi wasallam, snart ska du hem. När du kommer hem så bör du vara försiktig och klok och eftertänksam. Alltså behandla dem väl. Han sa det. Kommer du sälja din kamel till mig? Jag sa det ja, förvisso. Ja, han köpte den då för 1 okia silver. Ett mått av silver. Profeten sallam kom före mig till Medina. Vi gick till moskén. Och jag fann honom vid moskéns port. Han sa det. Kommer du nu, Jabir? Jag sa ja. Han sa det, lämna din kamel. Och läs 2 rakat i moskén. Jag gick då in och läste 2 rakat. Och då sa han till Bilal, ge honom 1 okia silver. Hazrat Bilal vägde det och gav den till mig. Och han lät vågskålen böja sig extra så att jag fick mer. Jag gick då med ryggen mot honom. Profeten sallam tillkallade honom till mig och jag tänkte att nu kommer profeten lämna tillbaka min kamel, men jag vill inte att det ska ske. Jag vill inte ta tillbaka den. Profeten sallam sa det, ta nu din kamel och du får också priset för den tillbaka. Jabir berättar, efter det gick jag till en jude. När jag berättade detta för honom så blev han väldigt häpen och sa det. Gav han även tillbaka priset för kamelen? Jag svarade ja, förvisso. Det var en sådan välsignelse i denna gåva från profeten sallam, att den här kamelen levde under hela khilafatiden till Osmans era. Så givmild var den enligt profeten sallam hans sätt att undervisa och fostra sina sahaba att de tog ett djupt intryck av det. Hazrat Khadija radhiyallahu anha berättar, hans första hustru, det var därför Hazrat Khadija gav hela sin rikedom till profeten sallallahu alaihi wasallam. Profeten kom till Khadija radhiyallahu anha och han var orolig. Hazrat Khadija frågade honom, vad är det fatt? Han svarade att det är torka och jag skäms för dig. Att om jag spenderar någonting så kommer din rikedom att ta slut. Och om jag inte spenderar så fruktar jag från Allah. Hazrat Khadija kallade till sig Quraysh och Abu Bakr var bland dem. Abu Bakr berättar att Khadija tog ut dinarer och lade dem i en hög. Det var så många dinarer, berättar Abu Bakr att jag kunde inte se vem som satt framför mig. Då sa Khadija till honom, bevittna om att allt detta är till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Om han önskar kan han spendera den. Och om han önskar den så kan han behålla den. Han gav då allting till mig. Umar berättar, en person kom till profeten sallam och bad honom om någonting. Profeten sallam sa det, jag har ingenting just nu. Du kan köpa vad du vill i mitt namn. Och när jag får någonting så kommer jag betala det för dig. En person sa det då att gör inte detta. Du har redan givit honom. Och du är inte ansvarig för det du inte kan ge. Detta var Umar som sa detta. Och då sa profeten sallam att han tyckte inte om detta. En annan person sa det, Allahs sändebud. Spendera i Guds väg. Och frukta inte fattigdom från din herre. Och profeten sallam tyckte om dessa ord och sa det.
Han blev glad i ansiktet och tänkte och sade: det här är detta jag har påbjudits, det vill säga att spendera även när jag inte har. Eller Sufa var muslimernas gäster. Eller Sufa hade ingen att bo hos hus, utan de bodde i moskén, de hade inga egna hus. Profeten brukade ge dem i sadqa också, så att de kunde uppfylla sina behov. När profeten fick gåvor så brukade han ge det till eller Sufa. Profeten var så givmild, omtänksam och hade oerhört höga nivåer om detta. Det berättas. Abu Huraira berättar: en beduin kom till den helige profeten sallallahu alaihi wasallam och berättade om sina behov. Ikrama, som berättar detta, säger: jag tror att han bad om blodspeng, hjälp att betala blodspeng. Profeten sallallahu alaihi wasallam gav honom någonting och sa sedan: har jag behandlat dig väl? Han svarade, beduinen svarade nej. Du har inte behandlat mig väl. Vissa muslimer blev upprörda när de hörde detta och ville attackera honom, gripa honom. Men profeten sallam hindrade dem. Profeten reste sig och gick ut och kallade hem denna beduin och sade: du kom till oss och du bad oss om någonting. Vi gav dig. Och du sa det som du sa det ändå, att du var inte tacksam över att jag varit god mot dig. Då gav profeten honom mer sallam och frågade sedan: har jag behandlat dig väl nu? Beduinen sade: ja, förvisso. Må Gud välsigna dig och din stam och din familj på bästa sätt. Profeten sallam sa det då till honom: du kom till oss och du bad oss om något och vi gav dig något. Men du sa det som du önskade säga utan att tänka. Och du sårade mina sahaba med dina ord. Mina sahaba. Så när du går ut så måste du säga det som du har sagt till mig till dem också. Så att de ska få bort sin ilska och upprördhet. När den beduinen sedan gick ut så sa profeten sallam: er vän kom till mig, er kamrat, och han bad oss om någonting och vi gav honom. Och det som han tänkte, det sa han. Vi kallade honom och gav honom mer. Och han säger att nu är han nöjd. Stämmer detta? Och då sa beduinen: ja, det stämmer. Och må Allah belöna dig och dina familj och din stam. Abu Huraira berättar att då sa profeten sallallahu alaihi wasallam: liknelsen mellan mig och denna beduin är som någon som har en kamel och den springer iväg och folk rusar efter den för att hitta den. Och då fortsätter den att springa. Då säger dess ägare: lämna min kamel, för jag kommer behandla honom ömmare än ni. Och jag känner mer till hur den agerar och hur den reagerar. Om ni springer efter den kommer den springa djupare iväg. Och då vände han sig mot kamelen och tog med sig lite gräs till den och kallade den till sig. Han satte på sadeln och satte sig på den. Profeten sallam sa det att kamelägaren lockade den till sig med gräs. Han sa det: om jag accepterat era ord att nu ska jag behandla honom brist. När han sa något otrevligt och ni ville betala honom otrevligt, då skulle jag han träda in i elden, men jag räddade honom. Och nu är han glad. Det här var det sättet som han brukade ge på. Han tog med honom hem och gav honom hemifrån. Han kunde gjort det på andra ställen också. Men han ville visa upp för andra också det här han gjorde. Då blev beduinen nöjd.
Hazrat Rubayya bint Muawiz berättar att min far Muawiz bin Afra tog mig till profeten sallam med ett mått dadlar. Och det fanns vissa gurkor där på. Och profeten tyckte om denna gurka. Då kom också smycken från Bahrain till profeten sallam. Han gav mig lite från detta. Och det berättas att profeten gav mig en handfull smycken och guld eller silver från detta. Och han sa det, ta på dig detta. Det här är det bästa sättet man kan återgälda en present på. I utbyte mot kurka och dadlar gav han guld och silver. Abu Hurairah berättar att den helige profeten sallam, när han fick en janaza kom till honom som hade en skuld, så frågade han först, har han lämnat några pengar för att återbetala sin skuld? Om svaret var ja, så ledde han janaza-bönen. Annars sade han, någon annan muslim får leda denna janaza-bön, jag kan inte leda den. Han sa det en gång att jag är närmare muslimerna än deras egna släktingar, så om någon av er dör och lämnar skuld, så är jag skyldig att betala den tillbaka. Och om någon lämnar pengar, så är det tillhör dess arvingar. Någon berättade att han träffade Hazrat Bilal i Halab i Syrien. Han som gjorde den första azan. Och jag frågade Bilal, hur brukade profeten spendera? Han svarade, profeten hade ingenting att ge. Jag brukade se till att det var möjligt. När Gud skickade dem som profet, så har jag haft det ansvaret. Så pass när profeten sallam gick bort, när någon muslim kom till honom och han såg att muslimen hade inga kläder, så sa han till mig, jag brukade gå till Baitul. Jag brukade låna från någon och köpa kläder för honom genom att äta. Så mycket så att jag träffade en mushrik och han sa det, O Bilal, jag har gott om pengar. Du får bara låna av mig. Och då tog jag lån från honom. En gång hände det att jag gjorde wuzu. Jag gick för att göra azan. Då stod denne mushrik där och bad tillsammans med muslimerna. När han såg mig så sa han, O Habshi. Han tittade med förakt mot mig och sa det hårda ord till mig. Han sa det, känner du till att hur många dagar som återstår mellan dig och den löfte du gett om att återbetala din skuld? Bilal sa det. Jag svarade att det är nära. Jag känner till detta. Den här personen sa det är bara 4 dagar som återstår. Och det som åligger dig kommer jag att utkräva av dig. Och jag kommer få dig återgå så att du blir en herde återigen, som du var förut. Bilal tänkte då att jag blev orolig när jag hörde dessa ord. Jag blev ängslig. Jag läste Isha-bönen. Profeten sallam återvände till sin familj. Jag bad om tillstånd att gå in. Han tillät mig på natten. Jag sa till den helige profeten sallam, må mina föräldrar uppoffras för dig. Jag har fått höra detta från den mushrik som vi har lånat av. Och du har ingenting att betala tillbaka skulden med. Varken du har något eller jag har något. Och han kommer att förnedra mig. Ge mig tillstånd
att gå till någon muslimsk stam चला जाऊं och gömma mig där till dess att Gud ger profeten något och han kan återbetala skulden från min sida. अदा हो जाए। कहते हैं मैं Jag återvände hem till mig पहुंचा वहां से och kom hem. मैं घर आया अपनी तलवार Jag tog mitt svärd och mina skor och mina penningpung och min sköld och lade dem vid huvudet. Så att så fort jag vaknar सुबह उठते ही i gryningen så ska jag resa bort härifrån. Det här var min plan. ये मैंने इरादा किया। På morgonen kom en person och kallade på mig och sa: O Bilal, den helige profeten sallam kallar på dig. Jag gick dit och istället för att resa och fly min väg så gick jag till profeten sallam och såg då att 4 kameler var fulla med last. Jag bad om tillstånd मैंने इजाजत att lämna, जाने की किया। फिर या रसूलुल्लाह मैं अब सफर पे जा रहा हूँ। men profeten sallam sa det: Gläd dig, अल्लाह ताला ने Gud har sett till så att du kan betala. सामान कर दिया। Har du inte sett 4 kamelerna? Jag sa det: Jo, förvisso. Han sa det: क्यों नहीं देखी? आपने फरमाया उनकी जगह allt som är lastat på dem tillhör dig, वो तुम्हारे लिए och kamelerna själva också. और उन पे जो माल है वो भी तुम्हारा है। Det var kläder och vete. अल्लाह है जो फिद के Och profeten hade fått dem i gåva från en stamledare. Och det här kan du ta med dig, sa profeten till Bilal, att betala din skuld med. Bilal gjorde detta och sen gick han till moskén. Profeten sallam satt i moskén. Jag hälsade på honom och han sa det: hur gick det med ärendet som var med dig? Jag svarade: jag har betalat tillbaka alla skulder från profeten sallam. जिम्मे थी अल्लाह ताला ने उसकी Det återstår ingen skuld. और कोई अदायगी बाकी नहीं रही। Profeten frågade: är det kvar någonting? Jag svarade ja. Då sa profeten sallam: ge mig ro och frid genom den tillgångarna och spendera dem på de fattiga. För jag kommer inte återvända hem till dess att du inte ger mig lugn och ro genom detta, att göra på detta sätt. Profeten ledde i Shabönen och kallade till mig: vad har du gjort med pengarna som du hade fått? Har du delat ut det? Bilal svarade radhiyallahu: ingen hade kommit till oss för att hämta pengarna, så de är kvar hos mig. Då spenderade profeten natten i moskén och sa det: jag kommer inte gå hem. Nästa dag när han ledde i Shabönen så kallade han till sig Bilal igen och frågade: hur går det med pengarna du hade fått? Jag svarade: o Allahs sändebud, Gud har givit dig ro gällande dem. Profeten lovprisade Allah över att pengarna hade delats ut. इस डर से कि आप अल्लाह ताला आपने अल्लाह ताला की बड़ाई और उसकी हम की Han fruktade att han skulle dö och dessa pengar skulle bestå hos honom. Profeten Bilal följde efter profeten sallam till dess att han gick hem till sin hustru och hälsade på alla utav dem. Sen kom han till moskén och spenderade natten där. Sumbula berättar att hon gick med en present till profeten sallam. Profetens hustru vägrade ta emot den och sa det: vi kan inte godta presenter. Då kom profeten sallam och sa det: o Sumbula, acceptera hennes gåva, för hon är från vår by och vi är från staden, hon är från byn. Hon fick då en dal som gåva i utbyte. En helt område fick hon. Som det berättades tidigare så kunde han ge oerhört mycket i utbyte mot minsta gåva. Ibn Umar radhiyallahu berättar att profeten sallam Hazrat Zubair fick så mycket mark som hans häst kunde springa till för att hästen skulle kunna han lät sin häst springa till dess att den stannade på ett ställe. När den stannade så önskade han att han skulle få mer mark. Han kastade då sin piska och hästen fortsatte springa.
Profeten Sade sallam, låt honom få så mycket mark som hästen har sprungit till. कि जहाँ तक उसने वो कोड़ा फेंका था घोड़े उसको फेंका था वहाँ तक उसको ज़मीन उसको दे दो। Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu berättar, हो बयान करते हैं en gång hände det att han कि एक मरतबा gick med den lille profeten sallam, och det fanns andra personer med också. साथ और लोग भी थे Detta var när han var på väg tillbaka från Hunain. Vissa beduiner बाज़ बदवी omringade honom på vägen tillbaka. और आपसे मांग De tvingade honom उन्होंने आपको इतना मजबूर किया så att han fick ta skydd under ett träd. Och hans mantel fastnade i trädet. Profeten fick då stanna. वसल्लम ठहर गए Och det berättas और आप बिल बिहाल रवायत att de började dra i manteln som hade fastnat i trädet. Profeten sa det sallam, ni lämnar tillbaka min mantel. चादर दे दो अगर Om jag hade pengar lika mycket som den här busken av taggar så skulle jag förvisso ha delat ut den till er. Och ni skulle aldrig finna mig vara varken snål eller falsk eller oärlig. झूठा और ना बुज़दिल इस वाक़े को बयान करते हुए मुस्लिम मऊद ने Hazrat Muslim Maud skriver angående denna incident. फतह मक्का और ग़ज़वा हुनैन से फारग होने के बाद वो अमवाल जो मग़लूब दुश्मनों के जुर्मानों Att det här var den rikedom som samlats från fienden från slagfältet. Profeten sallam delade ut den bland den muslimska armén. Men istället för att dela den bland muslimerna så delade han ut dem till de nya konverterade som bodde runt Mecka. De hade inte blivit troende ännu. पैदा नहीं हुआ था बहुत से तो अभी काफिर ही थे और जो De hade blivit nya muslimer eller inte accepterat islam ännu. Det här var något nytt för dem. के लिए बिल्कुल नई चीज़ थी Att ett folk delar ut sin egendom till andra personer istället för att इनसे बजाय इसके detta skulle skapa godhet hos dem och tacksamhet, så blev de mer giriga. Och de gick till profeten sallam och omringade honom och började kräva honom om mer och mer saker. आपको तंग करना शुरू किया यहाँ तक कि धकेलते धकेलते De puttade honom ända bort till ett träd och hans mantel då de började vrida i den så att profeten inte kunde andas längre. Profeten sallam sa det, o människor, om jag hade något mer så skulle jag också gett det er väg. Ni skulle aldrig finna mig vara varken snål eller feg. Profeten återvände till sin kamel. Han tog av ett hårstrå och reste det och sa det, o människor, और फरमाया ए लोगो मुझे तुम्हारे मालों में jag har ingen behov av era rikedom från er rikedom mer än detta hårstrå. Förutom det som enligt en arabisk sed tillkommer staten 1/5. Och det spenderar jag inte över mig själv, utan det spenderas också över er. Och kom ihåg att den oärlig människan på domedagen kommer vara inför Gud förnedrad på grund av det han gjorde. लोग कहते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने Folk frågar om profeten sallam. वाक़या बयान करके कि लोग कहते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि Att han ville bli kung. Är det så här kungar beter sig? Är det någon förmåga att han kan putta en kung så där på det sättet och börja strypa honom? Detta exempel finner vi hos ingen annan än Guds profeter. Profeten sallam under slaget Vita bok fick han en vacker häst. जिसकी आवाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत अच्छी लगती थी फिर आपसे एक अंसारी ने कहा कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान Som hade en vacker röst. घोड़ा मुझे अता कर En sahabi bad honom denna häst och profeten gav då bort den. Hazrat Aisha berättar att den helige profeten sallam रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि i sin sjukdom som han dog i sade han, o Aisha, vad hände med guldet? वसल्लम सोने का क्या बना Det var 7, 8, 9 guldkorn som fanns i hans hem. Och profeten tog dem i sin hand och sa det, Muhammed sallam, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम vad kommer din tanke vara om Gud? Att han träffar Gud och denna gulden fanns hos honom. O Aisha, spendera dem i Guds väg. Hazrat Masih al-Islam säger, den utrådde Messias, att den helige profeten sallam frågade en gång hemma hos sig, vad finns kvar? Aisha tog fram 2 silvermynt och sa det, detta återstår. Profeten sallam anmärkte, han lade den på sin hand och sa det, hur mår den profeten som lämnar ingenting bakom sig? छोड़ जाए और फिर उसी वक्त तकसीम कर दी Vid Hunain, slaget vid Hunain, så hände det बयान हुआ है
att muslimerna fick 6 000 slavar och slavinnor. Enligt vissa var det 8 000. Och 24 000 kameler. 40 000 getter och får. 4 000 gram silver. Profeten som sa det. Profeten började dela ut krigsbytet. Han började då med de nykonverterade för att de skulle känna sig välkomna. Det här var de stora personerna bland araberna. Vissa gav profeten 100 kameler, vissa gav han 50. Silver och guld var utöver detta. Han började alltså ge bort allting. Han gav 100 kameler till någon. Abu Sufyan kom till profeten sallam. Och det fanns en hög av silver framför profeten. Och han sa det: "O profet, du är den mest rika bland alla i Quraysh." Och profeten skrattade när han hörde detta och gav 40 åker till Abu Sufyan. Silvermynt. Abu Sufyan sa det: "Ge också till min son Yazid." Profeten gav då 40 chandi ända till honom och 100 kameler. Det här var Yazid som var Abu Sufyans son, som är den ökände Yazid. Det här var inte den Yazid som var ökänd, utan det var någon annan. Abu Sufyan sa: "Ge också till min son Abu Muawiyah." Och profeten gav också över till honom. Och då sa Abu Sufyan: "Må mina föräldrar upphållas för dig. Du är väl givmild. Jag har krigat mot dig. Och du är en utmärkt krigare. Sedan har jag gjort fred med dig. Och du är en utmärkt fredshandlare. Må Allah belöna dig." En av de som drog fördel av profetens givmildhet och förlåtelse var en av ledarna i Mekka. Han hade lånat rustning från en muslim. Och det var under slaget vid Hunain som han började ändra sig och känna respekt för islam. Profeten gav honom 100 kameler efter det här kriget. Det berättas även att profeten sallam passerade en dal. Och där i fanns det får och getter och kameler från krigsbytet. Safwan, när han såg alla den rikedom, tänkte han. Så då sa profeten: "O Abu Wahab, denna dalen har gjort att du har blivit häpnad. Allt detta tillhör dig. Du kan ta detta." Safwan blev orolig och sa det. Han häpnades och sa det: "Jag svär att du är Allahs sändebud, för endast en profet kan vara så givmild." Det berättas i en annan händelse att Safwan bin Muayyah sa det att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gav mig krigsbyte från Hunain så mycket att jag tidigare ansåg honom vara den mest hatade personen, men nu blev han den mest älskade personen för mig. Profeten gav alltså de olika ledarna av Quraysh gåvor. Det var fler än 50 personer. Den utlärde Messias har sagt att det hände en gång att han hade många getter och får. En kafir sa det: "Hur kan du ha så mycket får och getter som inte ens kejsarna har av Rom?" Profeten gav allt till honom. Den här kafir blev då muslim och tänkte: inte någon annan än profet kan vara så givmild. Profeten uppmanade Zaid bin Sabit att tillkalla de andra muslimerna och gav dem från krigsbytet. Och var och en fick 4 kameler eller 40 getter. Och han hade delat ut allt mellan människorna. Denna egenskap av den heliga profetens sida, att de som invände mot honom och hans krigföring, att muslimerna började kriga för att de var fattiga.
Men om de forskat vidare så har de funnit att muslimer ger ju bort allting de har i krigsbyte i Guds väg. Vi ser här tvärt emot हम देखते हैं कि माल गनीमत का एक भारी हिस्सा जो है att en stor andel gavs till utomstående icke-muslimer. उमरा को दिया गया, Enligt vissa berättelser gavs arv till icke-utomstående. गो इसमें कुछ और मसाले भी होंगी, मसलतें होंगी, लेकिन ये तो दुनिया ने देख लिया है। Det framgår med all tydlighet att profeten inte lät något stanna hos sig själv. अंसार और वफादार साथियों यानी अंसार मदीना को भी इस माल गनीमत में से Han gav väldigt lite till Ansar och Muhajirin. En kvinna kom till slaget vid Hunain och hon läste några ashar där hon nämnde profetens dagar vid stammen Hawazin under sin uppväxt. Profeten gav dem då mycket rikedom. Det var så mycket att när de beräknade så var det 500 000 dirhamar. Ibn Deha säger att det här är höjden av givmildhet. De har aldrig hört talas om sådan givmildhet. När Hawazins delegater blev muslimer och kom till profeten sallallahu bad de honom att få tillbaka sina slavar och sin rikedom. Profeten ställde sig upp och sa det: i sanning, jag gillar sanningen mycket. Gör en av två saker. Antingen kan ta fångarna eller rikedomen. Och jag väntade på er vid Jirana. Och detta hände när profeten var på väg tillbaka från Taif och väntade på dem vid Jirana att de skulle komma och ta sina egna egendom och tillbaka. När Hawazin insåg att de bara skulle få en sak tillbaka valde de sina krigsfångar. Då reste sig profeten och berömde Allah och lovprisade honom och sade: era bröder har omvänt sig och kommit till oss. Jag anser det var viktigt. Han sa då till muslimerna att den som önskar ge sin slav till dem för att jag har utlovat detta kan göra det. Och om någon inte gör det så kan han ge tillbaka dem och jag kommer betala dem från krigsbytet. Alla människor sa det, och Allahs sändebud: vi ger dem av våra egen glädje till dessa människor. Vi behöver inte dem. Profeten sa det då: Kanske ni säger det med tvång och för att ni har press. Jag vill därför be att era stamledare kommer till mig och berättar om sitt beslut. De kommer ge svara för den här frågan. Då pratade stamledarna med dem, med profeten sallam och alla, och de sa att alla ger tillbaka sina slavar till Banu Hawazin med glädje enligt profetens önskan. Profeten lät då återlämna alla slavar utan något i utbyte. Han gav dem också nya kläder att bära. Profeten bad en sahabi resa till Mekka och köpa kläder för dem. Han sa det: la yakhruj min al-hurru illa kasiban. Att ingen som frigiven slav ska gå utan att få kläder. Anas bin Malik berättar att den helige profeten sallallahu under slaget vid Hunain tog emot människor och de började be honom om pengar. Han gav då sina getter och får till dem, så mycket att ingenting återstod. Och sedan sa profeten sallallahu: vad vill ni ha av mig? Vill ni att jag ska bli snål? Jag svär vid Allah, jag är varken snål eller falsk eller lögnaktig. Vi ser också att profeten var så givmild, men det var inte opassande, det var alltid väl avvägt. Han brukade ge till dem som bad honom och han vägrade aldrig att ge. Men det hände också att han svarade de tiggandes för att de skulle få ta lärdom. En gång hände det att den helige profeten sallam delade ut rikedom och gav till människor. Och en person kom och en person ignorerades.
och gav honom ingenting. Saad bin Waqas berättar att den personen var mer älskvärd för mig än andra. Och jag önskade att han också skulle få. Och jag sa, o Allahs sändebud, varför gav du inget till honom? Jag svär, jag anser honom vara muslim och troende. Profeten sallallahu sa det. Saad tystnade. Jag fick upprepa detta en gång till för profeten och sa, varför har du inte gett till honom? Jag anser honom vara troende. Profeten svarade, ja muslim. Ännu en gång. Andra gång. Så jag blev tvungen, berätta Abu Saad, att återupprepa mig en tredje gång och säga till profeten, och profeten svarade samma sak. Därefter sa profeten sallam, o Saad, jag ger till en person så att Allah inte ska låta dem hamna i elden, fastän den andra personen är mer älskvärd för mig än honom. Du säger rätt, men jag ger bara för att folk ska öka i tro. Vissa har behov av detta. Vissa kommer till tro genom världsliga fördelar, som jag gett exempel på tidigare också. Zainul Abidin, som har skrivit tolkning av denna hadith, säger, och mu'min och muslima. Imam Bukhari har berättat om denna hadith och förklarat skillnaden. Iman tillhör det dolda. Profet och islam är det ytliga. Och sa det att man bör vara försiktig med att uttala sin åsikt om andra människor. Det inre känner bara Gud till. Den som man ansåg inte ville ge något till, det var Suraqa. Han var en hängiven muhajir, sahabi. Profeten älskade honom. Men trots detta så gav han inget till honom. Trots att Saad insisterade. Och han lärde honom att du ska aldrig säga att du vet vad som finns i en persons hjärta. Du kan säga att någon är muslim, men du vet inte om hans tro i hans hjärta. Det berättas. Från detta förstår man, säger Hazur, att profeten sallam tänkte på de svaga, så att det inte skulle hända att de skulle snubbla på grund av sin svaghet. Ett litet träd har mer behov av omsorg än ett stort träd. Och profeten sallam skyddade människor från att ramla i sin tro. Man ska skydda dem som kan hamna i prövning från att hamna i det. Och istället för att de ska begå shirk, så finns det vissa som knuffar dem ännu längre bort av sitt beteende. Hazur sa, vi bör komma ihåg detta. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallam var så försiktig gällande detta, att han brukade inte berömma någons tro framför andra människor, för det kunde skada den personen. I denna händelse finns det 4 lärdomar. Den ena lärdomen är, det är skillnad mellan islam och iman. En är öppen, en är dold. Den andra är att använda rätt ord. Den tredje är att tänka på mu'allafatul qulub, alltså på svaga muslimer, så att de ska bli starka muslimer. Den fjärde är att man inte ska berömma någon utan eftertanke, så att det kan skada andras tro. Den helige profeten sallallahu alaihi wasallam, varje incident i hans liv innehåller många gyllene principer för reform. Den uttalade Messias har förklarat detta och säger att den helige profeten sallallahu alaihi wasallams upphöjda moral, att de har storslagna, och varje egenskap visade sig på sin rätta tillfälle. Och bland dessa höga moraliska egenskaper var det profetens
givmildhet vid dess rätta tillfälle och plats की सखावत भी फी मोहल्ले ही थी och generositet. Det finns många incidenter fler att berätta. भी फी मोहल्ले ही था Vi ser också andra egenskaper av hans egna moral framträda. Men liksom hans hans lära är balanserad, så var också hans leverne balanserat. Må Allah låta oss följa i hans gillade exempel på bästa möjliga sätt. Amin. Och följa hans gyllene exempel och göra våra liv sådana att vi ska leva våra liv enligt Allah Talas önskan. आपके उसमों पर अमल करने की कोशिश करते हुए अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक हम चलाने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر